Soran? Soran. Soran. Hej allihopa! Det blev en kritikstorm nyligen mot SVT när de släppte sin dokumentär om Soran Ismail. Och när jag har sett den blev det ganska tydligt varför till och med breda protester sker genom mainstream-mediernas kulturspalter. Citat: "Det är jättesvårt att göra ett program där bara den anklagades version kommer fram", säger Jorun Collin, projektledare och redaktör på SVT. Varför ens göra programmet då? Vi kan väl börja med lite detaljer som inte tydliggörs i dokumentären. 2 av kvinnorna som anmäldes Soran Ismail fick inte ens frågan ifall de ville vara med. SVT fick kontaktuppgifterna av Kajsa Ekis Ekman men var inte intresserade av offrens röster då de inte ville fokusera på skuldfrågan. En annan kvinna som anmält Soran tog kontakt med redaktionen när hon fick veta att de håller på att göra en dokumentär. Men de var tydliga från första stund med att de inte såg något syfte i att ge offren en röst. Feministiska SVT. Kvinnan beskrev dokumentären som en fruktansvärd orättvisa att leva med, vilket jag kan förstå då den visar hur kändisvänner som Öz Nujen stöttar honom i sin comeback, hjälper till med att komma på skämt, peppar och motiverar. Dokumentären fokuserar mer på Sorans psykiska ohälsa och eventuella comeback med hans första oerhört plågsamma stand-up-föreställning. Allt det mer än vad den fokuserar på relevanta frågeställningar kring kvinnornas anklagelser. För dem kan jag inte föreställa mig hur allt detta känns, annat än bara ännu ett svek från systemet. Jag kan dock föreställa mig hur publiken led av att tvingas se en komiker som inte ens är komiker. Varför vill man ens göra comeback om det enda man har att erbjuda är den sorgliga sunkstämningen av Sex Addicts Anonymous? Och en fjärde kvinna som anmälde, hon blev faktiskt tillfrågad om medverkan. Äntligen en person. Men efter rådgivning från sin advokat kände hon sig tvingad att säga nej då SVT gjorde det tydligt att de inte ska pröva skuldfrågan. Kvinnan sa då nej för hon var rädd för hur de skulle använda hennes ord och att dokumentären skulle utformas efter deras agenda. Vilket är precis vad som hände och jag kan bekräfta detta i min kundrecension av den skitvidriga dokumentären som vi kommer komma till här i videon. Ja! Det var plågsamt. Och ja, jag har bedrivit en samhällstjänst när jag såg den där skiten åt dig och fick stå ut med deras sniftmusik i en timme. Blech. Nu har jag själv lite klagomål kring känslor av ofredande, men jag ser väl inte någon poäng i att anmäla det heller. Jag ser dock poängen i att påminna er om att mina känslomässiga sår hade kunnat läkas med lite swish-plåster. Och vill du stödja mitt goda arbete är det bara att kolla i videobeskrivningen för alternativ till hur man kan hålla den här kanalen vid liv. Jag hade inte kunnat göra detta utan er, så tack till alla som hjälper. Först vill jag att ni som är intresserade av mina videor se till att skriva upp er på min mailinglista så att ni aldrig behöver missa en video genom att förlita er på YouTube sönderbuggade notifikationssystem. Mitt nyhetsbrev hamnar rätt i inkorgen och är ett enkelt, säkert sätt att följa mig. Även om något skulle hända min kanal, då kommer du garanterat inte bli notifierad. Nu fortsätter vi med videon. Vi kan väl ta det där med skyldig eller oskyldig och lägga det åt sidan lite grann, för det otroliga med den här dokumentären är att det inte ens spelar någon roll. Han framstår så sorglig, sunken och patetisk att han lyckas göra sig själv helt ointressant som feministhjälte. Även om han vore Guds bästa barn, delar ut gratis kramar till precis varje människa på planeten och ejakulerar ren MDMA åt alla politiker som desperat behöver det, så måste man ändå fråga sig vad poängen med en comeback ens skulle vara. I dokumentären erkänner Soran att hans ultimata form av bekräftelse är sexuell bekräftelse, vilket knyter an till hur han knullat bokstavligt talat hundratals svenska tjejer, lite som en revansch på sin utfrysning från svenskheten. Han beskriver att han sökte sitt medlemskap i den svenska gemenskapen genom att främst ligga med etniska svenskar. Han fick nämligen inte ligga med många när han var ung och okänd. Svenskor han frågade chans på och de sa nej. Men sen blev han känd och då ville alla svenskor ha honom. Så jag antar att detta var något slags gigantiskt integrationsprojekt från början. Vem kan då
i mångkulturens namn säga att avsikten var något annat än god. Detta är en man som sökte svenskheten genom varenda juck. Alla dessa år han förespråkade integration och mångkultursfrämjande, så menade han implicit att det går att knulla sig fram till det. Det här jag finner mig själv med två väldigt motsatta tankar samtidigt. Nummer ett är ju att ja, det är ju bättre än något som någonsin har kommit ur Löfvens käft. Det är ju inte som att svenska politiker har praktiska förslag på hur man löser polariserings-, integrationskrisproblematiken. En massa kondomer hade kanske kunnat göra någonting för att bekämpa white flight-effekten. Och nummer två, den andra tanken är ju då att just det specifika tillvägagångssättet här måste ju ändå få en att undra: var det verkligen poängen att ingå i den svenska gemenskapen? Eller handlar det mer om någon slags latent svenskfientlighet och skuggmedvetande kulturrevansch? För det specifika sättet han bedrev det här integrationsprojektet slutade ju knappast med harmoni för alla inblandade. Och då kommenterar jag inte ens anklagelserna i sig, utan jag konstaterar helt enkelt precis vad Soran själv medgav i dokumentären. Att med allt det som har hänt så blev inte någon part nöjd med konsekvenserna. Soran förklarar vidare att han utnyttjat sitt kändisskap för att få ligga, citat, jättemycket. Varpå han har gjort väldigt mycket porrskadade grejer med de här tjejerna. Han har smiskat deras etniskt svenska rumpor, gått med tjejer i koppel, haft gruppsex, knullat så många att han glömt bort vilka de är och inte kommer ihåg att han har träffat dem ens. Sprutat svensk flicka i håret och kammat ut det över hennes skalle lite fint. Allt detta straffknullande positioneras i kontextet av att vilja ingå i en svensk gemenskap, vilket nästan låter motsägelsefullt om man ens är lite freudianskt lagd. Soran nekar till att han skulle ha gjort något kriminellt. Han erkänner till att medvetet ha utnyttjat tjejer, men försvarar sig med att han såg det som ömsesidigt utnyttjande. Då han inte utvecklar på detta vidare lämnas jag med att gissa att det rör sig om vad han sa tidigare, att han har utnyttjat kändisskapet för att få ligga, och då sett det som att tjejer bara är ute efter att få ligga med en kändis. Så därav kan det inte ha varit mycket känslor inblandade. Men hur jävla konstigt är inte det att säga? Dels går det inte tydligt ihop med tanken av att vara intresserad av en svensk gemenskap. Det hade man kunnat utveckla på. Dels borde en feministhjälte utöva större eftertanke än så när det kommer till kvinnor han väljer att vara intim med. Det hade man också kunnat utveckla på. Varför så många feministmän misslyckas med att omvända sina fina ideal till praktik? Är inte det vad MeToo handlade om egentligen? Med tanke på att det var främst vänstermän inom vänsterdominerade kultursektorer som åkte dit. Det här låter ju bara som kvinnosynen av en glamrockstjärna från 80-talet, inte en modern vänsterhjälte. Vilket då ställer frågan, vad är ens poängen med vänsterhjältar? Finns det ens vänsterhjältar? Och om det inte finns vänsterhjältar, varför ska vi utgå ifrån att de är bättre än alla andra som de hela tiden vill få det till? Och dels blir det bara märkligt att hävda att han förstod först i efterhand att vissa kan ha känt sig utnyttjade av den här sortens beteende. Trots hundratals ligg har han alltså spenderat så lite tid att fundera på någon annan än sig själv och den egna utlösningen. Så pass att han inte ens kan komma ihåg kvinnorna han har haft BDSM-inspirerade knull med. Kollar man på sättet han hela tiden vägrar ta ansvar för sina handlingar, hur han betonar olika upplevelser som enda förklaringsmodell till kvinnornas dåliga upplevelser, samtidigt som man lägger över allt ansvar på kvinnorna överlag och säger att allt snusk var deras idéer. Alltså bilden här blir ju inte en människa som verkar ha funderat mycket på vad han håller på med, och den processen hade faktiskt infallit tidigare med någon som regelbundet utövar empati. Bristen på empati blir då en påtaglig röd tråd. Men som sagt, det är skillnad på kass empati och att göra sig skyldig till kriminella handlingar. Jag tänker inte ta ställning i skuldfrågan. För min poäng är att även om du är helt oskyldig
så är du knappast oskyldig. I den mån att vara moraliskt klanderfri. Du kan följa varenda regel i lagboken och ändå såra andra människor. Soran. Jag tycker komikern Bianca Kronlöf sammanfattade vad många stör sig på med dokumentären väldigt kort och snyggt. I en video hon laddade upp på Instagram som blev viral så sa hon, citat: "Om man har ett sexliv där man binder fast folk och kallar dem hora måste man vara expert på samtycke." Och jag undrar, hur tog du reda på att tjejer du brydde dig om så lite att du inte ens kommer ihåg dem efteråt ville bli kallade hora? Blev du ombedd att göra det? Det är ganska illa att det inte är själva dokumentären som ställer de relevanta frågorna. Istället så är det en feministkomiker på sociala medier. Det blir då ganska uppenbart att detta är SVT:s försök att rentvå ett varumärke som svensk media kollektivt har skapat tillsammans. Ihop med många andra offentliga institutioner som det nämns i självaste dokumentären blev Soran snabbt känd, väldigt ung och dröjde inte många år innan han sporadiskt belönades med alla möjliga priser och utmärkelser. Till höger och vänster. Många har länge lyft fram hjälteberättelsen om den importerade antirasistiska stjärnan som reste sig ännu starkare efter järnrörsskandalen. Sorans varumärke går heller inte att separera från långtidsetablerad propaganda emot Sverigedemokraterna. Nu framstår dock inte längre SD som den sunkigaste parten i den här ekvationen, då många nu enkelt kan påpeka att svenska kvinnor hade varit tryggare utan en skam för Sverige del 2 i landet. Vare sig han är skyldig eller inte finns det här, precis som Soran själv säger, en rad av kvinnor med hemska missförstånd. Och de missförstånden kan inte ha varit särskilt behagliga oavsett vad en domare säger. Bara för att man inte är kriminell så betyder det inte att man har betett sig schysst och kan köra vidare på snäll kille-imagen. Som utomstående så går det ju inte att veta vad som har hänt ifall det var övergrepp eller inte. Och det är därför dokumentären är extra kass i hur den inte ens lyfter frågan eller diskussionen kring samtycke. När du väljer att ha sex på sätt som kan ge psykologiskt ifall självklarheter inte är ordentligt utredda först, ja då är det ju ännu viktigare än vanligt med att säkerställa samtycke. Men ingenstans i dokumentären får vi det förklarat hur han förhåller sig till just den biten. Istället möter vi bara en människa som fortfarande framstår som omogen, inte minst då han anmälde Kajsa Ekis artikel i ETC till medieombudsmannen för att Soran blev så sur när hon anmärkte sig på det komiska i att en komiker ringer polis för att få tyst på folk. När Soran bestämmer sig för att jaga en av kvinnorna som har anmält honom med en förtalsrättegång som slutar med att hon blir skyldig honom 50 000 kronor, det går inte direkt ihop med den påstådda starka empatin han hävdar sig ha för kvinnorna i dokumentären. Det går heller inte ihop med hans profil av att vara tyst, handlingsförlamad och inte vilja handskas med situationen så som de vill presentera det. Men det är bara ännu en fråga som SVT inte vill lyfta i sin värdegrundsreklam. Man kan tycka det är lite lustig timing att köra förtalsrättegången innan han försiktigt gjorde sin första comeback-intervju i Svenska Dagbladet och sedan här i SVT. Bristen på frågeställningar blir ännu mer provocerande då i själva dokumentären visar de exempel på flera anmälningar. Första kvinnan säger att hon sa nej högt och tydligt, men han ignorerade det och tryckte in sin kuk i munnen på henne. Andra kvinnan säger att hon sa ifrån vid flera tillfällen och protesterade högt och tydligt. Dessa är kvinnornas versioner. På vilket sätt upplever Soran då att man har haft samma intentioner i dessa sammanhang? Hur kunde missförstånd ens uppstå? Det där med att upplevelsen av handlingar skiljer sig är ett försvar han hela tiden återkommer till som aldrig möts med frågor eller fördjupas i dokumentären. Istället blir det bara korta, ytliga svar och sen fokuseras det mer på hans psykiska ohälsa. Den tredje kvinnan som anmälde för ofredande, det hände över Snapchat. Så fort de började prata så överraskades hon av att han skickar en runkfilm. Och då blockade hon honom. Vad jag finner märkligt är att alla dessa anmälningar lades ner, men i programmet verkar han inte ens förneka den tredje.
Vi ser istället bara en stark antydelse att ja, det var en oönskad film han skickade till en kvinna. Vad ska jag säga? Vill man vara välvillig kan man försvara händelsen som ett missförstånd som ledde till något hemskt. Men då måste ju någon förklara för oss vad är det för slags självklarheter du har när du skickar en runkfilm till folk så fort du börjar prata med dem? Det är bara ännu en fråga som jag inte fick besvarad i det här frågetecknet till dokumentär. På tal om samtycke så kommer jag inte ihåg att jag gett mitt samtycke som skattebetalare till den här usla dagisdokumentären. Så som ofrivillig konsument måste jag ifrågasätta vad går skattepengarna till egentligen, och återigen, vart är mitt samtycke i det hela? För jag tycker vi borde ta det ordet på allvar, och gärna ta det på så stort allvar att vi kan bredda dess innebörd och föra en del av empatin vidare till frågeställningar som: varför måste jag betala 35% skatt när jag tjänar lika mycket som en vaktmästare? Är det verkligen rimligt? Ska man verkligen straffa blattar som jobbar? Varför vill Sverige att invandrare inte ska tycka om att jobba? Men ja, vi kan återgå till våldtäktsanklagelserna då. Jag vill ju inte anklagas för att vara för vit av public service här. Vilket är precis vad som hände när Centerpartiets ungdomsförbund skrev en debattartikel om att banta ner public service i samband med den här dokumentären. I den artikel sammanfattar de grundproblemet. Skattefinansierad media ska inte ensidigt skildra MeToo-mäns perspektiv, dela ut pris till kriminella rappare och allmänt syssla med underhållning utan utbildningssyfte. Den som vill hävda att public service behövs som en oberoende medieaktör har helt enkelt bara fel, då 51% av SVT:s totala programkostnader 2018 gick till fiktion, underhållning och sport. Det minsta man hade kunnat göra, om man ens tror på myten om oberoende media, är att banta ner budgeten. Jag ser helt rimliga resonemang byggda på stabila källor här, men då briljerar public service i sitt svar när de låter en programledare fjortisraljera rasisthån på sociala medier mot den unga debattören. Citat från det här geniet. 15 år gammal, handlar på Dressman, hairline, head, ass boy. Tror du jag ska ta smoke från någon som tycker att majonnäs är spicy? White people energy när de skriver krönika. Snubben är byggd som att han läser kristen pingstpoesi ute på gatorna. Ha ha ha! Slutcitat. Vad fan är det där för språk ens? Den här människan sitter då i juryn för P3 Guld och är en medarbetare på P3 Morgonpasset, och hans lön utgörs av skattepengar. Problemet med public service är då att han inte är den enda, och att det här egentligen är en ganska ärlig, rättvis representation av IQ-nivån på alla medarbetare. Bantar vi ner public service får vi så mycket resurser frigjorda att man hade kunnat lösa en och annan samhällskris i sin helhet. Men istället fortsätter svenskar låtsas att folk måste förlora sin välfärd och operationsköer måste vara så långa att de slår rekord i Europa. För det finns ju ingen annanstans att ta pengarna ifrån, va? Det finns inget skatteslöseri i Sverige alls, va? Melodifestivalen är alla nöjda med, det är värt människooffer. En riktigt absurd bit i dokumentären är när snubben från SVT Humor, Kristoffer Appelqvist, ger Soran råd kring mediehantering. Han säger då, citat: jag hänger inte på Flashback så jag vet inte vad det här handlar om. Men jag vet att det handlar om MeToo. Att du är någonstans på MeToo-skalan. Och när man är det, då gör man som Gudrun Schyman. Det man borde göra är att kalla till presskonferens och vara lite jävla svensk om det. Och så säger man till exempel: det berättas att jag är en dålig människa. Tyvärr är det sant. Och sen oavsett ifall man är alkoholist eller inte så berättar man att man är alkoholist. För då är allting lugnt. Och så säger man: jag ber om ursäkt till alla jag skadat. Och sen får vi se om jag någon gång i framtiden har anledning att prata med er igen. Om man gör det här så blir allting lätt och går sjukt snabbt. Vidare utvecklar Appelqvist: du måste sätta fingret på varför du är ett svin och vad det är för något som du aldrig mer ska göra om. Så länge du inte har detta klart för dig själv så kan du inte prata om det här. Slutcitat. Det verkar inte vara många som har reagerat på hur jävla meta det här är. För Appelqvist beskriver nämligen själva försvarstaktiken Soran senare gick vidare till att använda. Såväl som mediehanteringen och narrativet till dokumentären de båda är med i.
Medan dokumentären spelas in ger han alltså Zoran instruktioner kring saker han erkänner att han aldrig har tänkt på tidigare eller brottas med att besvara. En dokumentär kan ta månader att spela in. När dokumentären väl spelas upp senare är den mycket enligt formen Appelqvist gav instruktioner till i andra avsnittet. Läser man Zorans inlägg på sociala medier är det också enligt formen. Kritiken från Bianca besvarade Zoran med ganska breda substanslösa snällismer. Jag kommer länka hela i videobeskrivningen där ni hittar källförteckningen, men sammanfattat säger han i stort sett: jag erkänner att jag är slampig och ansvarslös, jag har sårat folk, jag har gjort misstag, det är jag skyldig till, men ingenting var medvetet, jag har aldrig gjort något jag uppfattar vara mot någons vilja och nu kan jag inte göra något annat än att bara förändra min livsstil så att det inte upprepas. Ja, med andra ord, se till att jag aldrig får skäl att prata med någon av er igen. Där känns det ju som att man kan undra vad som hände egentligen. I alla fall, SVT:s svar efter den massiva kritiken är att släppa en ny serie om MeToo, 8 delar ur olika kvinnors perspektiv. För det lönar ju sig alltid för SVT, eller hur? Man kan lika gärna se hela haveriet som en marknadsploj. Finns noll risk då det är dina skattepengar de använder. Det spelar därför heller ingen roll om folk är missnöjda eller förbannade. Så länge de kikar in och tittarsiffrorna ser bra ut kan man argumentera sig själv vara relevant. Kan public service argumentera att de är jätterelevanta och legitima som mediaaktör. För se så många som tittar på oss. Sen så rättar man sina misstag genom vidare produktioner, för vidare skattepengar, drar fler tittare och lurar vidare svenskar att public service någonsin hade kunnat vara oberoende. Bara för att man publicerar lite vad som helst och kallar det för nyansering. Och Moderaterna kan dra åt helvete, för ett parti som kallar sig höger ska inte komma och föreslå noll skatt för journalister. Allt samtidigt som Moderaterna säljer ut svenska folket till EU med en skuldsättning på 150 miljarder. Samtidigt som de värnar public service existens. Om du gillar den här videon, lämna gärna en donation och rösta inte på fake höger så att vi kan få sänkta skatter någon gång. Det enda M och KD har gjort är att skuldsätta svenska folket och hjälpa vänstern öka skatter. Glöm inte bort att se min analys inför nästa riksdagsval genom att klicka här på skärmen. Det ska vara en thumbnail du kan klicka på, så klicka på bilden. Var inte blyg, det är okej att röra den. Och det här är absolut inte ett kontext där jag saknar ditt samtycke, okej? Så var inte rädd. Du är redan med på att den är ute nu. Den är framme ur byxan, det är bara att klicka på den, ta på den och tro inte att det finns någon poäng att anmäla den. Stefan är inte på din sida. Jag snackar naturligtvis om videon här såklart, det är ingenting annat.